Er du klar? Ja. Let's go. Håkon, først og fremmest, kan du sætte lidt ord på, hvordan din første tid i Brøndby har været? Veldig fin. Utrolig, ja, veldig god velkommen fra hele klubben og alle fans og absolut alt. Det har vært utrolig mye positivt, som har vært utrolig, utrolig bra. Og alle gutter her på laget er fin, trenerteam er fin, jobber i klubben, folk er ja, utrolig hyggelig. Så en nok så bra start, kan jeg si. Ja, du spillede jo din første testkamp i søndags, og der var mange mennesker. Ja. Hvordan oplevede du den? Ja, det var veldig mange mennesker for en treningskamp, synes jeg. Men igjen, utrolig kult. Altså, å få sånne oppmøter på en treningskamp, synes jeg er litt spesielt, faktisk. Og det sier litt om hele kulturen i Brøndby og alle folk rundt, som imponerer meg veldig, faktisk. Kan du prøve å sette litt ord på, hvorfor valgte du Brøndby? Nei, jeg synes det er en utrolig kul klubb som har spilt ganske bra fotball. Og som jeg ser nå også, at det er utrolig mye gode enkeltspillere som et lag blir et utrolig bra fotballag. Så det var det jeg hadde litt planer om når jeg kom hit, og har absolutt fått sterkt inntrykk av at det stemmer. Så litt av spillestil og egentlig hele klubben generelt. Jeg tror det er en kul klubb å spille fotball i. Ja, det tror jeg også, det er. Ja. Men du har også sagt, at Brøndby har kigget på dig længe. Hvad har det betydet i dit valg af klub? Nej, det er jo lidt sådan trust, kan man sige. Altså, de har været på længe, siden jeg spilte i Bodø/Glimt, og ja, det er jo lidt kult, at det har været så længe interesse. Og da, når det var en mulighed for at dra nu og få komme til sådan her type klub, så var det egentlig bare for mig at sige, ja, gerne det. Altså, det bliver utroligt spændende. Der er jo nogle andre norske spillere. Ja. Har du snakket du med nogle af dem, inden du skiftede? Ja, jeg spiller jo med Heggem og Sebo Lundsen på U21, og da snakker jeg jo mye med dem om hvordan ting var og sådan. Og det har bare været positivt fra dem også, så det er jo valget mit lidt lettere. Ja. Hvad hedder det? Du har jo spillet ret mange kampe for AZ Alkmaar. Hvorfor var det rigtige tidspunkt for dig at skifte nu? Nej, det er lidt sådan også at komme over fra skade og følte mig ikke så god form. Men ja, blev banken igen der, og så ville jeg hellere komme hit og prøve at fighte for en position her med gutter her borte i en utrolig spændende og kul fotballklub. Så har jeg været der også ganske længe, så jeg havde også lyst til at ja, bare skifte og få mig lidt som fresh start her i Brøndby. I begyndelsen har været veldig bra. Havde du andre muligheder? Ja, man har vel altid andre muligheder til at dra, men ingenting som jeg synes er personlig. Kanskje større fotballklubber i antal, men ikke like kul som en klub som Brøndby. Nej. Hvad er du for en type spiller, hvis du skal prøve at sætte nogle ord på dig selv som spiller? Nej, jeg liker jo at sætte lidt fart på spillet og få ballen vende, gå op i press, komme ned og ja, være lidt sådan alt muligt egentlig. Så jeg håber jo selvfølgelig på, at det klikker fint ind i spillestilen til Brøndby. Noget som jeg tror. Men ja, vi får nu bare se, hvordan kampen går. Men jeg håber at kunne bidra med mit. Altså. Ja. Ja, nu så vi, du spillede 10'er i træningskampen. Men kan du dække flere positioner, eller hvad? Jo, jeg har jo spillet mye kant i A-set. Og så spilte jeg jo også sånn indre løper, altså 8'er i Bodø/Glimt. Så for så vidt, alle de positionerne er fine. Helst inn i midtbanen med en 8-position, men ja, det er nu. Hvis jeg må spille som 10 eller kant, så er det helt fint. 10 er jo en utrolig spennende rolle, synes jeg, som kan passe veldig bra. Så det var utrolig artig å få spilt en treningskamp med gutter, absolutt. Ja. Jeg talte med en norsk journalist, og så sagde han, indre løber, og så måtte jeg google. Ja, hvad det var, ja. Det er norsk ord. Selvfølgelig, det er norsk ord, ja. Men hvad er dit indtryk af træneren Jesper Sørensen og den måde han gerne vil spille på? Ja, jeg tror han vil spille på en utrolig kul og artig måte. Lidt sådan ordentlig fodbold, spør du mig. Holde ballen, spille og gå, som vi siger på norsk i hvert fald. Og ja, få ballen til at gå og rett og slett bare ha en lidt artig måte at spille fodbold på. At ikke ballen skal bak og så skytes op og så flytte hele laget og så gå, men heller spille sig ud af og til. Ja. Og det er sådan jeg liker at spille fodbold. Ja. Hvad hedder det? Du slog igennem i Bodø, var det 2019? 19, ja. Ja. Hvordan husker du tilbage på den sæson, du var meget ung spiller og bare rev det hele fra hinanden? Ja, der var det lidt sådan, der var jeg også ganske ung, og der spilte jeg med for fun og gøy. Og der var det sådan, og for penge selvfølgelig, men
vi var väldigt underdogs, så var det sånn, ingen förväntade att vi skulle spela något bra eller ta poäng på något sätt måte. Så det var en artig säsong när du blir tippad som nederst av absolut alla. Ja. Och så kommer du på andra plats. Det är nog så gøy säsong. Ja. Men hvordan var det for dig lige pludselig at gå fra ingen kendte til at alle kendte? Nej, altså, det var jo utroligt før, altså det var gøy, men det har aldrig været så vigtigt for mig. Jeg spiller fodbold lidt som jeg vil spille fodbold, og da før jeg gjorde det, så er jeg meget fornøjet. Hvad har du lært siden? Altså hvad er forskellen på den Håkon, der spillede i Bodø dengang, og den Håkon, der spiller i Brøndby nu? Nej, jeg er lidt smartere nu i hvert fald. Har lidt mere experience gennem nogle år i utlandet nu, så... Lite mer experience kan man säga si, och ja, inte helt jag tog mycket chanser då, jag tar chanser nu och men lite smartare i valgtyp. Mm. Så att det inte ja, så att man rätt och slett mer en bättre teamplayer kan man säga. Si. Ja. Alltså lite mer smartare i movement och positionering och lite så. Och det kommer för så vidt och lite mer tid förla. Alltså det var vanskligt där och inte har spelat något som helst så plötsligt bara ska kunna absolut allt. Mm. Men det är lättare nu efter några år att veta lite hur man ska positionera sig och sån typ av ting då. Ja, och du spelar på ett högt nivå i Holland. Har du skrivit något till sån din erfaring? Ja, alltså det att spela på ett högt nivå hjälper ju alltid erfaring. Alltså du har otroligt mycket goda fotbollsspelare runt sig på det nederländska landslaget bland annat och spelare som har spelat i Premier League och lite sån runt där varje dag och på en träningsbasis och på en kampbasis. Mm. Så ja, det säger sig själv att har du god har en god team, ett ja, låt säga ett gott team med mycket bra träning och sånt, så är det lättare att utveckla sig, låt säga. Vad den upplever du stämningen i omklädningsrummet, blir det snackat mycket norsk där nere? Ja, det blir mycket norsk, dansk och norsk, men ja, gutta är fin. De förstår lite norsk. Jag tror inte det alla som blir förstå helt norsk här nu, men de gutta där förstår. De har ju haft någon norska fram och tillbaka igen, så de är god. Hur mycket gläder du dig till att træde på banen her og se et fyldt Brøndby stadion? Ja, det glæder mig veldig mye til. Altså, jeg har også sett noen klipp og hørt fra gutta at det er utrolig god stemning. Så det er noe jeg absolutt gleder meg til å få øye på selv. Og vil lett og slett være en del, bli en del av communityen her i Brøndby. Mm. Med alle fansen og ja, alle spillerne. Og jeg tror det blir en sinnssyk opplevelse, faktisk. Du virker som en meget sånn åben person. Hvordan vil du beskrive dig selv? Ja, jeg vil sige lidt åben person. Ja. Det er fint. Like at ja, gøre ting og passe på at folk har det bra, rett og slett. Ha lidt sådan god stemning, synes jeg altid er fint. Og jeg er ikke helt, jeg er ikke redd for at ja, prøve at lage god stemning eller passe på at det er sådan det skal være. Også i forhold til fansene, kan du godt lide at give noget af dig selv til fans? Ja, till fans. Jag tror det är lite, jag tror det jag kan säga om fans att det är lite viktigt att bruka tid på fans. De brukar så mycket tid på ja, komma på kamp, komma på träningskamper, visa intresse, skriva meddelanden och sånt och rätt så att ge lite tillbaka igen då och ställa upp på lite sån typ av ting som betyder något för dem och då. Det tror jag personligen är lite viktigt. Mm. Och de ska veta att allt det de gör här blir satt pris på, även om det inte alltid blir sagt, men det sätter så otroligt mycket pris på. Det är mycket kulare att komma ut här och spela för en full stadion med de fans här än att inte spela för någon. Ja. Och det har ju höga förväntningar till dig, Håkon, i Brøndby. Vi glæder oss till att se dig i full aktion. Vilka förväntningar har du till dig själv i Brøndby? Nej, jag hoppas ju självklart att vara allt det de vill att jag ska vara och spela så bra som möjligt. Men igen, det är ju inte bara, det är inte så lätt att bara ha höga förväntningar och bara komma ut där och leverera 100%, men jag ska pröva mitt bästa och vill väldigt gärna vara en spelare som alla ser upp till och gör det bra, så för lycklig. Nummer 11. Nummer 11. Har det en bestämd betydning för dig eller var det bara det du var? Nej, jag fick välja mellan 11 och 26. Och 26 har jag varit för. Okej. I Bodø var jag 26. Okay. Så hade jag lite lust att ha det också. Men 11 syns är ett fint nummer. Och ja, det är ett otroligt kul nummer att spela under. Så ja, jag hoppas jag gjorde det riktiga valget. Mm. Nu har dine vänner Hekheim och Sebulonsen hade det begge lite svårt i efteråret. Tror du att det alltså ser det ut till att de är klara till också att gå in och ge den gas här i foråret? Jag tror att det som har sett det sista veckan så tror jag alla är faktiskt klart att komma ut och spela en kamp. Jag tror vi kunde spela 2 elvor och likväl ha 2 sinnssykt bra lag i Superligan. Ja.
efter min mening. Mm. Så de är nog klara, så tror jag att resten av laget är klart att köra på nu för sista fem matcherna, och så delar vi upp säsongen. Så då handlar det om att komma topp 6. Det tror jag vi är klara till. Ja, du är inte blivit skrämd av att Brøndby lige nu ligger nummer 10 i Superligaen? Absolut inte. Nej. Ser du Brøndby som ett topphold? Ja. Jag ser dem som ett topplag, och jag menar också att det jag sett här den sista veckan att vi är ett topplag. Mm. Och ja, säsongen är ju lite, alla kamper kan leva sitt eget liv, det är 11 mot 11 och sånt, men när du har ett bra etablerat lag så ska du nog klara att ta de sista poängen som trängs. Ja. Men tror du, ser du nivået i Superligaen kontra Eliteserien? Det är lite vanskligt att säga, i alla fall för att få spilt själv. Och det är länge sedan jag spelat Eliteserien, så det enda jag känner till nu väldigt gott är ju Eredivisie på en måte. Men jag tror nu Eliteserien har blivit mycket bättre och jag känner, eller i alla fall någon lag. Så men Superligan har alltid sett egentligen ganska bra ut i mina ögon. Så jag tror det är ett ganska högt nivå här också. Du gläder dig allerede till ditt första derby. Absolut. Det blir otroligt spännande. Så det är lite som kamp om att leva för råd. Alltså derbys är ju det match som du vill spela. Mm. Samt för fans. Ja, alltså fans, så det blir bra. Tack för det, Håkan. Tack så mycket.